Olofsson har satt 2 av 2 i straffavgörande. Nu får han chansen också under ordinarie speltid. Och här kommer Olofsson mot Erik Hamses. Ja, det är kvitterat. Modo gör 1-1 till Skellefteå. Och Erik Hamses nolla spricker ju med detta. Och Olofsson fortsätter att vara en av SHLs absolut bästa straffskyttar. Ja, det är en riktigt bra straff. Han, man ser att han åker och tittar upp. Han tar sig lite till höger för att öppna upp just den här luckan. Och vi ser det inte stora marginaler, men det är prickskytt av hög klass ifrån Olofsson. Och jag tycker det, han gör det bra. Han tittar upp och ser. Han har fått målvakten dit han vill. Då nypar han till. Ja, det här var nog...